talarstolen. Och du har fått i uppdrag att reda ut för oss hur det är att födas med manliga respektive kvinnliga förutsättningar. Varsågod. Tack. Den normala ordningen i vetenskapen är att man börjar med forskningen och sen får man se vilka slutsatser det leder till. När ämnet genusvetenskap lanserades slutet på 90-talet så valde man att göra tvärtom. Man sa att slog fast som en grundläggande premiss i genusforskningen att skillnaden mellan män och kvinnor i egenskaper, beteende, sysselsättning etc. inte kan förklaras biologiskt. Regeringen hjälpte till genom att också slå fast ungefär samma sak. Jag har en annan uppfattning och jag tänkte försöka presentera kortfattat argumenten för den. Det här är schablonbilden av hur flickor leker och här är en schablonbild av hur pojkar leker. Vad beror det här på? Är det kulturell inlärning? Är det ens sant att flickor och pojkar tenderar att leka så här? När jag började läsa psykologi och sociologi på Lunds universitet för många år sedan, då fick jag lära mig att den här som utspelas mellan de här till vänster, det var biologi och instinkter, medan det som utspelas mellan de här två, det är social inlärning av sociala mönster och i princip ingenting annat. Vilka är de psykologiska skillnaderna mellan könen? Ja, det finns massor. Och vissa av dem är väl dokumenterade, andra något mindre väl dokumenterade. Det är väl känt till exempel att kvinnor har en bättre verbal förmåga än män. De är bättre på vissa typer av matematiska uppgifter. De räknar bättre helt enkelt. De har också en bättre social förmåga, bättre detaljminne. De här skillnaderna är ganska väl dokumenterade. Jag väntar med att ta upp vad de beror på. Män har en bättre spatial förmåga. Jag ska strax illustrera vad det betyder. Och vissa typer av matematiska problem löser de bättre. Den spatiala förmågan testar man till exempel på det här sättet. Försöksperson får i uppgift att försöka mentalt rotera en sån här figur i huvudet och sen avgöra om figuren är identisk med den till höger eller ej. Det här är då en typ av uppgifter som män löser snabbare och bättre än kvinnor. Det visar sig också att män och kvinnor använder delvis olika hjärnområden när de löser den här uppgiften. Här ser ni avbildat aktiviteten i hjärnan. Och det röda är olika delar av hjärnan. Det röda är då de områden som aktiveras mest när kvinnor löser uppgiften och det gröna de som aktiveras mest när män löser uppgiften. Och ni ser att det finns ganska dramatiska skillnader. Vad de här skillnaderna egentligen återspeglar på en grundläggande nivå, det vet man inte. Det kan man bara spekulera om och det spekuleras ganska mycket om de här sakerna. Det ska vi inte dölja. Jag vill gärna lägga till här en sak, nämligen att det finns mycket många påståenden om skillnader som uppfattas som om de var allmänt accepterade och väldokumenterade, men som faktiskt inte är det. Ett exempel på det är det här påståendet att kvinnor har mycket bättre simultankapacitet. Schablonbilden är en kvinna som har ett barn på ena armen och en telefon här och så håller på att laga mat eller sånt där samtidigt. Medan när en man ska koka ägg så står han och tittar på ägget i 5 minuter. Faktum är att det här finns inte någon särskilt väl dokumenterad forskning. Det påstås mycket, men det finns väldigt motstridiga uppgifter om detta, så jag vågar inte påstå om det är sant eller ej. Alla de här sakerna däremot, de är ganska väl dokumenterade. Män är mer dominerande, kvinnor mer följsamma, män är mer aggressiva, oberoende, hänsynslösa, mer riskbenägna, mer promiskuösa. Återigen, vi väntar lite grann med att säga vad det här beror på. Men alla de här skillnaderna, de är ganska väl belagda kan man säga. En del skillnader är rätt så dramatiska och lite svåra att få in i det där schemat. Här har vi ett antal personer som leker med motorsågar. De har monterat en V8-motor på en motorsåg. Och så tävlar olika grupper av män som har monterat olika bilmotorer och så på sina motorsågar med att så snabbt som möjligt sågas igenom en sån här trädstam. Och ni behöver inte gissa om det är mest kvinnor eller män som deltar i den där tävlingen. Jag tror att de flesta kan förstå det ändå. Det där får man inte så lätt in i de här listade egenskaperna som jag visade alldeles nyss.
Men skillnaderna är ganska stora mellan könen när det gäller de här sakerna. Könsfördelningen är också väldigt olika när det gäller brottslighet. Om ni tar en brottskategori som snatteri så är det ungefär lika många män som kvinnor. 55% respektive 45% av snatterierna begås av män respektive kvinnor. Jämställdheten har dock inte nått rånen, där 96% av rånen begås av män och 4% av kvinnor. Och det här återspeglar förstås både aggressivitet och hänsynslöshet och riskbenägenhet hos männen. Att fördelningen är så väldigt annorlunda. Hur stora är de här skillnaderna? Jag har ju bara nämnt några. Men hur stora är de och har de någon betydelse? Ja, för det mesta så är genomsnittsskillnaderna mellan könen väldigt små. Alltså om vi tar den här förmågan till rumsligt tänkande och verbal förmåga och så är genomsnittsskillnaderna ytterligt små. Så små att de inte kan vara till någon som helst nytta om man till exempel vill göra prognoser om hur duktig en person kommer att vara på en viss typ av uppgifter eller så. Där har man ingen hjälp alls av det här. De allra flesta människor hamnar inom en grupp där det finns en ganska jämn blandning av män och kvinnor. Men skillnaderna, även om de är små i genomsnitt, kan få dramatiska effekter. Om man ställer frågan hur stor andel av män respektive kvinnor kommer att komma över en viss gränsnivå. Låt oss säga att anta att det var nästan lika många kvinnor som män som är roade av att mecka med bilar. Det är det kanske inte, men låt oss anta det. Då kommer det ändå att vara så att de som är tillräckligt intresserade för att till exempel söka jobb som bilmekaniker, där kommer det bland dem att vara en mycket, mycket stor överrepresentation av män. Och på motsvarande sätt, även om män var nästan lika intresserade som kvinnor i genomsnitt av att jobba på dagis, så bland de som är så intresserade att de kommer att söka sig sådana utbildningar och arbeten, så kan det bli mångdubbelt fler från den ena gruppen än från den andra. Och så är det säkert när det gäller könsskillnader i många yrken och utbildningar. Detsamma gäller om vi har olika spridning, och där är det så att skillnaderna mellan män och kvinnor är inte bara, det är en liten genomsnittsskillnad, men det är också så att männen har en något större spridning i nästan alla egenskaper. Där blir det också så att om man frågar hur många som kommer över en viss gräns, så blir det väldigt mycket fler från den kategorin, i det här för det mesta männen då, som har en större spridning. Det blir också fler som hamnar i den nedre delen av den här normalfördelningen. Så skillnaderna kan bli ganska så dramatiska i ändpunkterna av normalfördelningen, även om genomsnittsskillnaden är ganska små. Okej, finns det några argument för att de här skillnaderna beror på biologi? Jag skulle tro att ni kommer att få höra många argument för att de inte gör det. Och som sagt, genusforskning har redan slagit fast att de inte gör det. Men jag tänkte att vi kan ju ändå titta lite grann på vilka argumenten är. Och ett av de, som jag själv tycker, starkaste argumenten, det är försöken att påvisa hur stor betydelse uppfostran och uppväxt har på grundläggande temperamentsegenskaper. Och det där studerar man gärna genom att studera tvillingar. Och om man till exempel tittar på enäggstvillingar som har vuxit upp i olika hem, i olika familjer som har bortadopterats tidigt, så kan man se att de uppvisar en korrelation, alltså en mått på hur mycket de liknar varandra, på 86% eller 0,86. Det förvånar väl ingen särskilt mycket. Det här betyder att ungefär 86% av variationen i kroppslängd är genetiskt bestämd. Om vi tittar på personlighetsegenskaper så varierar det lite mellan olika personlighetsegenskaper. Ja, där har den hamnat fel. Men i genomsnitt så hamnar man på ungefär 50%, 0,5, av variationen i olika personlighets- eller temperamentsegenskaper. Alltså hur utåtriktad, inåtvänd man är, hur spontan man är, hur aggressiv man är och så vidare. Ungefär 50% beror på genetisk variation, det är graden av likhet mellan de här enäggstvillingarna. När det gäller intelligens så är det lite olika för olika typer av intelligens, men i det här fallet, med det här IQ-testet som kallas för Ravens matriser, så hamnar man på 0,78. Det är alltså korrelationen mellan enäggstvillingar som vuxit upp i olika hem. Det är också ett mått på hur stor andel av variationen som beror på genetik. Frågan är, hur ser det då ut om man tittar på enäggstvillingar som vuxit upp tillsammans?
som de har alltså haft samma föräldrar och samma uppfostran och samma mat och annat sånt där. Ja, korrelationen i kroppslängden ökar. Det finns alltså en tydlig effekt av att ha vuxit upp i samma familjer. Hur är det då med personlighetsegenskaper, temperamentsegenskaper? Ja, där är siffran nästan precis densamma. Det vill säga man kan inte påvisa någon effekt alls av att barn har vuxit upp i samma familj. Effekterna av trauman, uppfostran, socioekonomiska förhållanden och så vidare när det gäller grundläggande temperamentsegenskaper är, så vitt man kan bedöma från sådana här studier, väldigt nära noll. Utomordentligt små. När det gäller vissa typer av intelligens så finns det i resultat precis detsamma. Nästan ingen skillnad mellan enäggstvillingar som växer upp tillsammans och de som växer upp i olika hem. Andra typer av intelligensmått visar en mycket större effekt. Men det jag vill säga med det här är att uppfostran har när det gäller personlighet, temperamentsegenskaper, mycket liten effekt. Det betyder alltså att pojkar som varierar mycket i, låt oss säga, hur aggressiva de är, hur dominanta de är, hur hänsynsfulla, empatiska de är. De påverkas i detta nästan inte alls av sin uppfostran och uppväxtförhållanden. Och därför menar jag att detta starkt talar emot att skillnaden mellan könen skulle bero väldigt mycket på uppfostran och sånt. Ett annat argument är att många av de här skillnaderna uppkommer väldigt tidigt. Här har vi en bild som visas för spädbarn när de precis har fötts. De kan titta på den här bilden eller de kan titta på den här, en liten mobil som man har satt samman utifrån komponenter härifrån. Och vad man ser är att pojkar i mycket högre grad föredrar att titta på den där. 43% av pojkarna föredrar den, 25% föredrar ansiktet. Hos flickor är det tvärtom, 36% föredrar ansiktet och 17% mobilen. Skillnaderna liknar de hos andra arter. Här har vi några apor. Det är en apflicka till vänster som leker med dockor. En appojke till höger leker med bilar. Detta trots att den här appojken inte rimligen kan förstå vad det är han leker med, så föredrar han ändå det där av någon konstig anledning. Många fysiska skillnader som troligen är biologiska har psykologiska konsekvenser. Vi vet till exempel att män tolererar sömnbrist bättre, de har bättre rörelseperception, kvinnor har bättre färgseende, de har lite bättre hörsel. Det finns en mängd såna här saker. De här skillnaderna är väldigt små och det är inte i sig psykologiska skillnader, men det är inte osannolikt att de leder till att man lättare får intresse för vissa yrken och annat. Här är en lista som inte alls ska gå igenom på anatomiskt påvisade skillnader mellan könen. En del av de där skillnaderna, eller man kan säga att för de flesta av de här skillnaderna så har man ingen aning om vad de betyder, alltså vad de är viktiga för. Det enda man kan säga är att det finns tydliga anatomiska skillnader mellan manliga och kvinnliga hjärnor och naturen har troligen inte satt dit dem för roskull, utan de betyder någonting. En som har varit mycket omdiskuterad, det är förbindelsen mellan höger och vänster hemisfär via den så kallade hjärnbalken eller corpus callosum. Den har ställt till mycket oreda i forskningen för att det hävdades en tid att kvinnor hade en kraftigare corpus callosum, bättre förbindelse mellan hjärnhalvorna. Det där har sedan motsagts av andra och sen har det kommit ytterligare data som har sagt att det är olika olikheter mellan olika delar av corpus callosum. Här är en relativt ny studie som kom för ett par år sedan där de här linjerna visar hur mycket olika delar av hjärnan signalerar till varandra. Och vad man ser är att hos kvinnor så finns det mycket mera i genomsnitt signalering mellan hemisfärerna, hos män en mera signalering inom respektive hemisfär. Återigen, vad detta betyder, det är det ingen som vet. Ända vi kan konstatera att det finns skillnader mellan hjärnorna och att de rimligen måste ha någon betydelse. Skillnaderna stämmer väl med hormonskillnader och hormoneffekter. Det är ju många hormoner som är av intresse här. Det viktigaste är kanske testosteron, men även oxytocin har emotionella effekter. Vi har signalsubstanser där vi har tydliga skillnader mellan könen som också påverkar manligt och kvinnligt beteende. Till exempel signalsubstansen serotonin som är den man interfererar med när man behandlar depression och ångest. Kvinnor har och män har stora olikheter i antalet receptorer och annat. Vi vet att kvinnor som utsätts för testosteronexponering, till exempel på grund av att mamman har behandlat med detta eller på grund av genetiska anomalier,
som har kvinnor som har exponerats för mer testosteron under fosterstadiet eller senare, de får i högre grad en lång rad typiskt manliga egenskaper. De blir mer dominanta, de får ett större karriärintresse, blir mer tävlingsinriktade, mer promiskuösa, får en mera manlig begåvningsprofil. Testosteron visar sig också finnas mera hos kvinnor som är dömda för offensivt våld. Vilka slutsatser kan man då dra av det här under förutsättning att allting blir riktigt? Ja, det finns ingen grund i biologin för olika behandling av män och kvinnor. Inte heller för att använda kön som ett urvalskriterium. Däremot så ska man komma ihåg att fria val kommer att leda till olika fördelning av män och kvinnor i olika i utbildning och yrken. Olikheter i livsval behöver således inte vara ett bevis för någon diskriminering. Försök att åstadkomma en jämn könsfördelning kan få flera skadliga effekter och leda till orättvisor, är vad jag anser. Okej, tack ska jag. Den här IQ-testet som kallas för Ravens matriser, så hamnar man på 0,78. Det är alltså korrelationen mellan enäggstvillingar som vuxit upp i olika hem. Det är också ett mått på hur stor andel av variationen som beror på genetik. Frågan är, hur ser det då ut om man tittar på enäggstvillingar som vuxit upp tillsammans? De har alltså haft samma föräldrar och samma uppfostran och samma mat och annat sånt där. Ja, korrelationen i kroppslängden ökar. Det finns alltså en tydlig effekt av att ha vuxit upp i samma familjer. Hur är det då med personlighetsegenskaper, temperamentsegenskaper? Ja, där är siffran nästan precis densamma. Det vill säga man kan inte påvisa någon effekt alls av att barn har vuxit upp i samma familj. Effekterna av trauman, uppfostran, socioekonomiska förhållanden och så vidare när det gäller grundläggande temperamentsegenskaper är, så vitt man kan bedöma från sådana här studier, väldigt nära noll. Utomordentligt små. När det gäller vissa typer av intelligens så finns det i resultatet precis detsamma. Nästan ingen skillnad mellan enäggstvillingar som växer upp tillsammans och de som växer upp i olika hem. Andra typer av intelligensmått visar en mycket större effekt. Men det jag vill säga med det här är att uppfostran har när det gäller personlighet, temperamentsegenskaper, mycket liten effekt. Det betyder alltså att pojkar som varierar mycket i, låt oss säga, hur aggressiva de är, hur dominanta de är, hur hänsynsfulla, empatiska de är. De påverkas i detta nästan inte alls av sin uppfostran och uppväxtförhållanden. Och därför menar jag att detta starkt talar emot att skillnaden mellan könen skulle bero väldigt mycket på uppfostran och sånt. Ett annat argument är att många av de här skillnaderna uppkommer väldigt tidigt. Här har vi en bild som visas för spädbarn när de precis har fötts. De kan titta på den här bilden eller de kan titta på den här, en liten mobil som man har satt samman utifrån komponenter härifrån. Och vad man ser är att pojkar i mycket högre grad föredrar att titta på den där. 43% av pojkarna föredrar den. 25% föredrar ansiktet. Hos flickor är det tvärtom. 36% föredrar ansiktet och 17% mobilen. Skillnaderna liknar de hos andra arter. Här har vi några apor. Det är en apflicka till vänster som leker med dockor. En appojke till höger leker med bilar. Detta trots att den här appojken inte rimligen kan förstå vad det är han leker med, så föredrar han ändå det där av någon konstig anledning. Många fysiska skillnader som troligen är biologiska har psykologiska konsekvenser. Vi vet till exempel att män tolererar sömnbrist bättre, de har bättre rörelseperception, kvinnor har bättre färgseende, de har lite bättre hörsel. Det finns en mängd såna här saker. De här skillnaderna har när det gäller personlighet, temperamentsegenskaper, mycket liten effekt. Det betyder alltså att pojkar som varierar mycket i, låt oss säga, hur aggressiva de är, hur dominanta de är, hur hänsynsfulla, empatiska de är, de påverkas i detta nästan inte alls av sin uppfostran och uppväxtförhållanden. Och därför menar jag att detta starkt talar emot att skillnaden mellan könen skulle bero väldigt mycket på uppfostran och sånt. Ett annat argument är att många av de här skillnaderna uppkommer väldigt tidigt. Här har vi en bild som visas för spädbarn när de precis har fötts.
De kan titta på den här bilden eller de kan titta på den här, en liten mobil som man har satt samman utifrån komponenter härifrån. Och vad man ser är att pojkar i mycket högre grad föredrar att titta på den där. 43% av pojkarna föredrar den, 25% föredrar ansiktet. Hos flickor är det tvärtom, 36% föredrar ansiktet och 17% mobilen. Skillnaderna liknar de hos andra arter. Här har vi några apor. Det är en apflicka till vänster som leker med dockor och en appojke till höger leker med bilar. Detta trots att den här appojken inte rimligen kan förstå vad det är han leker med, så föredrar han ändå det där av någon konstig anledning. Många fysiska skillnader som troligen är biologiska har psykologiska konsekvenser. Vi vet till exempel att män tolererar sömnbrist bättre, de har bättre rörelseperception, kvinnor har bättre färgseende, de har lite bättre hörsel. Det finns en mängd såna här saker. De här skillnaderna är väldigt små och det är inte i sig psykologiska skillnader, men det är inte osannolikt att de leder till att man lättare får intresse för vissa yrken och annat. Här är en lista som inte alls ska gå igenom på anatomiskt påvisade skillnader mellan könen. En del av de där skillnaderna, eller man kan säga att för de flesta av de här skillnaderna så har man ingen aning om vad de betyder, alltså vad de är viktiga för. Det enda man kan säga är att det finns tydliga anatomiska skillnader mellan manliga och kvinnliga hjärnor, och naturen har troligen inte satt dit dem för ro skull, utan de betyder någonting. En som har varit mycket omdiskuterad, det är förbindelsen mellan höger och vänster hemisfär via den så kallade hjärnbalken eller corpus callosum. Den har ställt till mycket oreda i forskningen, för att det hävdades en tid att kvinnor hade en kraftigare corpus callosum, bättre förbindelse mellan hjärnhalvorna. Det där har sedan motsagts av andra, och sen har det kommit ytterligare data som har sagt att det är olikheter mellan olika delar av corpus callosum. Här är en relativt ny studie som kom för ett par år sedan, där de här linjerna visar hur mycket olika delar av hjärnan signalerar till varandra, och vad man ser är att hos kvinnor så finns det mycket mera i genomsnitt signalering mellan hemisfärerna, hos män en mera signalering inom respektive hemisfär. Återigen, vad detta betyder, det är det ingen. När det gäller vissa typer av intelligens så finns det resultat precis detsamma. Nästan ingen skillnad mellan enäggstvillingar som växer upp tillsammans och de som växer upp i olika hem. Andra typer av intelligensmått visar en mycket större effekt, men det jag vill säga med det här är att uppfostran har när det gäller personlighet och temperamentsegenskaper mycket liten effekt. Det betyder alltså att pojkar som varierar mycket i, låt oss säga, hur aggressiva de är, hur dominanta de är, hur hänsynsfulla och empatiska de är, de påverkas i detta nästan inte alls av sin uppfostran och uppväxtförhållanden. Och därför menar jag att detta starkt talar emot att skillnader mellan könen skulle bero väldigt mycket på uppfostran och sånt. Ett annat argument är att många av de här skillnaderna uppkommer väldigt tidigt. Här har vi en bild som visas för spädbarn när de precis har fötts. De kan titta på den här bilden eller de kan titta på den här, en liten mobil som man har satt samman utifrån komponenter härifrån. Och vad man ser är att pojkar i mycket högre grad föredrar att titta på den där. 43% av pojkarna föredrar den, 25% föredrar ansiktet. Hos flickor är det tvärtom, 36% föredrar ansiktet och 17% mobilen. Skillnaderna liknar de hos andra arter. Här har vi några apor. Det är en apflicka till vänster som leker med dockor och en appojke till höger leker med bilar. Detta trots att den här appojken inte rimligen kan förstå vad det är han leker med, så föredrar han ändå det där av någon konstig anledning. Många fysiska skillnader som troligen är biologiska har psykologiska konsekvenser. Vi vet till exempel att män tolererar sömnbrist bättre, de har bättre rörelseperception, kvinnor har bättre färgseende, de har lite bättre hörsel. Det finns en mängd såna här saker. De här skillnaderna är väldigt små och det är inte i sig psykologiska skillnader, men det är inte osannolikt att de leder till att man lättare får intresse för vissa yrken och annat. Här är en lista som inte alls ska gå igenom på anatomiskt påvisade skillnader mellan könen. En del av de där skillnaderna, eller man kan säga att för de flesta av de här skillnaderna så har man ingen aning om vad de betyder, alltså vad de är viktiga för. Det enda man kan säga är att det finns tydliga anatomiska skillnader mellan manliga och kvinnliga hjärnor, och naturen har troligen inte satt dit dem för ro skull, utan de betyder någonting.
En som har varit mycket omdiskuterad, det är förbindelsen mellan höger och vänster hemisfär via den så kallade hjärnbalken eller corpus callosum. Den har ställt till mycket oreda i forskningen, för att det hävdades en tid att kvinnor hade en kraftigare corpus callosum, bättre förbindelse mellan hjärnhalvorna. Det har sedan motsagts av andra, och sen har det kommit ytterligare data som har sagt att det är olika olikheter mellan olika delar av corpus callosum. Här är en relativt ny studie som kom från EU och så vidare. Ungefär 50% beror på genetisk variation, det är graden av likhet mellan de här enäggstvillingarna. När det gäller intelligens så är det lite olika för olika typer av intelligens, men i det här fallet, med det här IQ-testet som kallas för Ravens matriser, så hamnar man på 0,78. Det är alltså korrelationen mellan enäggstvillingar som vuxit upp i olika hem. Det är också ett mått på hur stor andel av variationen som beror på genetik. Frågan är, hur ser det då ut om man tittar på enäggstvillingar som vuxit upp tillsammans? Så de har alltså haft samma föräldrar och samma uppfostran och samma mat och annat sånt där. Ja, korrelationen i kroppslängden ökar. Det finns alltså en tydlig effekt av att ha vuxit upp i samma familjer. Hur är det då med personlighetsegenskaper, temperamentsegenskaper? Ja, där är siffran nästan precis densamma. Det vill säga att man kan inte påvisa någon effekt alls av att barn har vuxit upp i samma familj. Effekterna av trauman, uppfostran, socioekonomiska förhållanden och så vidare när det gäller grundläggande temperamentsegenskaper är, så vitt man kan bedöma från sådana här studier, väldigt nära noll. Utomordentligt små. När det gäller vissa typer av intelligens så finns det i resultat precis detsamma. Nästan ingen skillnad mellan enäggstvillingar som växer upp tillsammans och de som växer upp i olika hem. Andra typer av intelligensmått visar en mycket större effekt. Men det jag vill säga med det här är att uppfostran har när det gäller personlighet och temperamentsegenskaper mycket liten effekt. Det betyder alltså att pojkar som varierar mycket i, låt oss säga, hur aggressiva de är, hur dominanta de är, hur hänsynsfulla och empatiska de är. De påverkas i detta nästan inte alls av sin uppfostran och uppväxtförhållanden. Och därför menar jag att detta starkt talar emot att skillnaden mellan könen skulle bero väldigt mycket på uppfostran och sånt. Ett annat argument är att många av de här skillnaderna uppkommer väldigt tidigt. Här har vi en bild som visas för spädbarn när de precis har fötts. De kan titta på den här bilden eller de kan titta på den här, en liten mobil som man har satt samman utifrån komponenter härifrån. Och vad man ser är att pojkar i mycket högre grad föredrar att titta på den där. 43% av pojkarna föredrar den. 25% föredrar ansiktet. Hos flickor är det tvärtom. 36% föredrar ansiktet och 17% mobilen. Skillnaderna liknar de hos andra arter. Här har vi några apor. Det är en apflicka till vänster som leker med dockor. En appojke till höger leker med bilar. Detta trots att den här apojken inte rimligen kan förstå vad det är han leker med, så föredrar han ändå det där av någon konstig anledning. Många fysiska skillnader som troligen är biologiska.